Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Det är tisdag och nu tar jag helg. Och det var jävligt fint väder, kallt idag men jävligt fint och varmt och jävligt på något sätt. När man har sprungit runt på stan och sprungit till jobbet, tagit bussen till jobbet och så vidare och så vidare. Så då tänkte jag att jag tar en tisdagsöl och jag fick bli den här idag, en pilsner, tysk stil. Och det är ingen mindre än Grästorps bryggeri och Pilsner. Det är alltså Billgranat, den här människan som gör sig rolig i olika sammanhang, typ utebygden och sådana här grejer, kan ju vara kul. Och här står det: denna Pilsner passar perfekt när man sitter under kastanjeträtt och tittar ut över markerna. Ja, jag försökte idag timmen och hela veckan ska det bara gick sådär, men skit i det. Jag är inte härifrån så det. Men som sagt, vi hugger in. Vi fortsätter samarbeta med Billgranat då det fortfarande har varit alldeles för lite skägg och musik i bryggeriet. Nummer 2 i serien med vår favorittrubadur Bill blir helt enkelt en tysk pilsner. Inga konstigheter, den har en brödig och maltig smak, medelstor beska, smakrik och med humletoner som drar åt det örtiga och gräsiga hållet. Den passar perfekt till husmanskost och salt mat. Det har jag ingenting av, så det skiter vi. Och vi tar ju temat som man brukar, vi kör lite gött denna. Passar ju bra. Där har vi, nu händer vi. Fan på tappar, skit. Så. Så det är. Brödigt, lite örtigt. Lätt citrus där ska jag påstå. Ja, brödig. Den är brödig. Oj, den är brödig. Nästan på väg till knäck. Men det är knäckigt. Men jag skulle nog säga att den är brödig. Och det maltiga kommer fram där. Att det stannar till där. Nu kommer det lite så här färska toner här. Så jag tyckte, ja men lite färskt. Men jag skulle säga att det kom någon citrusvariant där. Faktiskt. Och nu kommer det brödiga tillbaka lite grann. Mm. Ja, lagom beska, lite tryck kanske. Ja. Rola. Ja, som en pilsner ska vara, enkel och raffinerad. Har bra tryck i brödiga, fast det inte liksom stiger en åt huvudet. Utan den funkar, den är bra. Ja. OL 5,6%, lite mer tryck där också. Känner jag kan vara bra, ja. Ibland. Så att idag så är denna... Ja du. 3,8 av 5 får den. Skål på gossar.